Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska jag visa min locker. Det är väldigt många som frågar om vad jag har för skins. Och jag kör random skins så att jag försöker att visa alla. Jag försöker även... Jag tycker själv att det är rätt tråkigt att köpa massa skins och sen inte se dem för att man använder typ ett eller två. Så därför kör jag random skin. Men idag ska vi gå igenom hela min locker. Jag tänker säga vad jag tycker om skinsen och sen får ni gärna kommentera vad ni tycker om de skinsen jag har. Vilket som är ert favoritskin. Glöm inte heller lämna en tumme upp så hoppar vi in i lockern på en gång. Men bara för att börja på att aim har jag. Jag har rätt många legendary skins. Eller rätt många, det beror på vem man jämför med, men en hel del. Black Knight är fortfarande mitt topp 1 favoritskin. Det är OG. Jag fick det första säsongen jag spelade. Det är fortfarande inte dykt upp i itemshoppen. Så att Black Knight, favoriten. Inte jättevanligt att folk har det heller. Jag tycker inte man ser så jätteofta. Så det är verkligen ett favoritskin. Sen tycker jag att Blackheart ligger riktigt högt upp på min lista också. Jag tycker att det här borde nästan vara ett tier 100 skin i säsong 8. Det är riktigt snyggt. Jag bara längtar tills jag får att den börjar glöda lite också. Så att det bara spelar vidare så att man uppgraderar honom ytterligare lite till. Se hur långt jag har kvar. Där börjar han ju glöda. 160 000 XP kvar, så låser vi upp nästa tier på han. Så att det ser jag fram emot. Den lila är ju magiskt nice. Kanske bara jag som tycker det. Glöm inte att lämna en kommentar om vilket skin ni tycker är bäst, vad ni tycker är snyggast och så vidare. Sen har vi Calamity Carbide Chomp Senior, mig själv. Man måste ju representa Jawstank liksom. Så att jag har mig själv i shoppen givetvis, köpte så fort den kom. Han är ju cool. Samtidigt som den är skitful så är den ju cool. Jag har Hybrid, Frozen, Red Knight, Raven och Love Ranger. Alla de tre köpte jag i den här Frozen Bundle när den kom. Tyckte det var värt. Kostade inte jättemycket så att det var fett värt. Enforcer, Drift, Dire. Dire tycker jag är ett coolt skin också. Det har inte den här mänskliga formen riktigt så att den är lite annorlunda mot de andra skins. Så jag tycker den är cool. Jag tycker den är tuff. Vi har Dark Voyager, Lynx, Omega, Ragnarök, Raven, Ice King, Prisoner, Reaper, Visitor, Valor, Vertex och Zenith. De flesta skinsen är ju faktiskt från Battle Pass som ni ser. Jag tycker alltid det är värt att köpa Battle Passet och därför så köper jag oftast inte jättemycket i itemshoppen utan jag tar dem jag får i Battle Passet oftast. Sen har jag Vertex också. Det var ett av mina favoritskins innan. Men den har faktiskt trillat ner på listan en bit. Jag vet inte. Den är fortfarande snygg. Jag tycker den påminner om Deadpool, Iron Man, Ant-Man. Någon form, blandning av alla superhjältar. Jag tycker den är fortfarande cool och jag gillar den. Så att men den har gått ner lite i alla fall. Sen går vi över till Epic. Battlehawk. Crackabella tycker jag är snygg. Det är ett cleant skin. DJ Yonder, Dusk, Elite Agent, bla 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 bla. Giddy Up, fulaste skinnet i hela spelet. Fable tycker jag faktiskt också om. Fable tycker jag är skitsnyggt. Det är mycket detaljer och det ser bra ut helt enkelt. Sen har vi Onesie, vi har Plague. Plague som jag också tycker är ett jäkligt bra skin. Däremot så använder ju Kevin det väldigt mycket så det är lite hans skin. Men jag tycker att det är ett jäkligt snyggt skin. Vi har Powder som buggar lite så vi gör så. Som jag också tycker är bra skin. Helt okej. Red Lime. Rosa köpte jag bara för att den här dagen, den här högtiden, Dia de la Muertes. Jag tycker det är en av de
tuffaste högtiderna. Jag älskar verkligen den och det hade varit sjukt häftigt om det kom till Sverige. Men det ska vi nog inte hoppas på. Don't hold your breath. Men jag tycker det är en skitcool högtid och därför vill jag ha skinnet, även om inte skinnet kanske är det supersnyggaste, men jag har det i alla fall. Rustlord The Ace tycker jag är snyggt. Det är ett snyggt skin också. Klint. Ser bra ut. Coolt. Teknik. Sunstrider är en mångas favorit. Inte mitt. Jag tycker Squad Leader är, för att vara så jävla basic så tycker jag det är snyggt skin faktiskt. Vi har Sparkle Specialist. Vi har lite annat. Vi har Trog, givetvis. Det går liksom inte att ogilla Trog. Han är ju så galet ful. Men samtidigt så det, man kan inte ogilla han. Han är ju en söt liten yeti liksom. Vi har Wingman och Zoe. Så på blåa sidan så är det inte mycket. Utan det enda jag gillar där, det är First Strike Specialist. Det är för att det är mitt skin. Det var det första skinnet jag köpte. Det är från säsong 1. Det har hajar på både kepsen och halsduken. Så därför tycker jag om det. Och det är riktig OG Jawstank liksom. Vi har Heartbreaker, Riot och Royal Knight också. Inget spännande där. Dominator, tråkig och Patch Patroller. Patch Patroller köpte jag till Halloween. Bara för att reppa Halloween lite. Ett helt okej skin. Inte mer än så. Så att det var alla skinsen. Jag har inte så jäkla mycket ändå. Sen backblingsen, det är också mest som jag får från battlepasset. Och jag lägger aldrig pengar på backbling. Så jag tycker det är så jäkla onödigt. Och det är därför jag oftast kör med svärdet också. Det passar till allt och jag slipper byta och tänka på vad fasiken jag har på ryggen liksom. Så ser det ut där. Återigen. Inget som är spännande, eller inte som jag tycker personligen är jätteroligt överhuvudtaget, faktiskt. Sen har vi min älskade pickaxe, som jag alltid kör med. Det är ju min pickaxe, liksom. Jag var skitglad när den kom. Sen finns det en hel del snygga till, men... Oj. Det är den jag kör, liksom. Jag vet inte varför. Skriv gärna en kommentar vad ni tycker. Ska jag fortsätta alltid köra min pickaxe och min glider? Eller ska jag faktiskt byta ut dem ibland? Ni får lämna en kommentar på det. Frostwing tycker jag är skithäftig glider också. Om vi går över till dem. Bara att den låter så in i bomben för mycket. Samma sak här. Ni får gärna lämna en kommentar om ni tycker att jag ska byta glider hela tiden. Eller om jag ska ha det på random eller vad ni vill. Men jag har inte jättemånga, jag har paraplyerna som är lite roliga givetvis. Det är kul att ha en från de olika säsongerna och så vidare när man har vunnit. Annars så är det inte så superspännande där inne heller faktiskt. Emotes. Det vill jag inte ens gå igenom. Det här är någonting jag aldrig bryr mig om. Aldrig köper. Nej, fy, det skiter vi. Det var hela min locker egentligen. Inte så mycket, inte så jättemycket som är spännande, men lite grejer, lite smått och gott som är kul faktiskt. Ni får jättegärna, som jag sa, lämna en kommentar vilka tycker ni är de snyggaste skinsen som jag har. Lämna även en kommentar om ni tycker att jag ska byta ut pickaxen och glidern då och då och köra random, eller om jag ska ha något specifikt jag har i min locker. Lämna jättegärna en tumme upp innan ni lämnar. Så syns vi i nästa video. Ha det gott, hej!